Shut. Test. Kamera funkar som det ska. Men Mikael har ju pajat igen. Röde kan dra åt helvete. Vad sa du? Röde mick kan dra åt helvete. Han fall kamera och mikrofon. Är det verkligen så att du syser i din kamera? Ja, det är ju mitt öppna på deras produkter. Shit, Andreas, annars. Du skrik inte. Grish, nu åker vi hissen. Jag tycker jag mest om det. I mellan våningarna. Okej. Okay. En. Två. Men kör då. Jävlar vilken lång bromssträcka. Vilken lång bromssträcka den hade där. Shit. Nu glömde de sina saker ut igen. Ringvägen 84. Hiss 1 och 2. 546452. Alarmtesten. Vänta på bordet.